You ever had one of those days where it seems like everything goes wrong? You try and try, but no matter what you do, things just don't work out. I'm having one right now. Did you download anything? What do you mean? I mean, did you download anything? Anyone sent you a file, anything like that? Look, I already told you, Gus, no. Are we done here? I really need to get back to this presentation. Yeah. But I'm gonna have to take your computer. Jag har kul, ska du på lördag? Nej, jag fyller upp på lördag. Jag vet, baby. Och nu får du en bättre värld i födelsedagspresent. Grattis på födelsedagen, älskling. Hur var det att döda någon? Va? Va? Jag skulle aldrig kunna göra det. Men du har ju också... Ätit, ja, många gånger. Tänkte du komma härifrån, eller? Va? Vet du inte hur tarmar fungerar? Förtjänar det så jävla mycket. Alltid samma jävla sak. Ja. Men uppe då! Vad ska du stå i början då? Skriv... Hej morsan och Larry. Eller nej, skriv... Tjena morsan och Larry. Tjena, låter gladare. Det är jättefult nu. När du ändrar det hela tiden, jag får ju skriva om hela kortet. Nej. Nej, nej, nej. Jag mår så jävla konstigt bara. Det blir bra sådär. Jag brukar ändå skriva fult. Är du rädd? Nej. Jag vet inte. Alltså... Det är jätteskönt. Jag mår jävligt konstigt bara. Berätta om vad hon gör och så. Nej, faktiskt inte. Hon sa inte vad hon jobbar med. Eller vadå? Du strippar, mannen. Nej, men lägg av. Jag har pappa sett den alltså 1000 gånger. Fan. Vad heter klubben? Men allvarligt alltså. Du. Han är alltså, tajt. Men lägg av. Alltså, lägg på ikväll, mannen. Du kommer bara på. God eftermiddag. Med oss här idag har vi mig som har kommit ett steg närmare den mystiska Super Lenny. Vi vet att det handlar om sport. Folk har tydligen sett honom. Om jag säger Super Lenny, vad säger du då? Ingen aning. Är det någonting som ni har hört om? Ingen aning. Jag får tacka så mycket.